Edvin Törnblom bekräftar, är nya programledaren för Bachelorette. I Nyårskaramellerna bekräftar Edvin Törnblom att han är den nya programledaren för dejtingprogrammet Bachelorette. Det var i början av 2023 som det avslöjades vem nästa Bachelorette blir. I Nyhetsmorgon kunde programledaren Jenny Alvesjö presentera Bachelorette 2023 Sonja Livbom. Jag vart rekommenderad till att göra det här, jag tror inte ens att jag förstod vad det innebar. Men jag är så tacksam för att få sitta här med dig och göra det här, sa Sonja då. Jenny frågade då hur hennes liv har sett ut fram tills nu. Jag är en människa som tycker om att ha roligt och göra saker med människor och så. Det har varit lite hektiskt, jag jobbar mycket och har en stor familj som jag spenderar mycket tid med. Sonja Livbom är nästa Bachelorette. Vad gör att du vill hitta kärleken i TV, för det är en väldigt speciell situation? Frågade Jenny. Det är otroligt speciellt, jag dejtar inte här hemma. Så det är superbra att jag får åka iväg och göra det här, så det blir av. Sonjas säsong har inte sänts på TV än och frågorna har varit många kring vem som ska programleda och när vi får se Sonja leta efter kärleken. Men när det gäller programledaren så behöver vi inte undra längre. Edvin Törnblom bekräftar, är nya programledaren för Bachelorette. Det är i Nyårskaramellerna som skådespelaren och poddaren Edvin Törnblom avslöjar att han är nya programledaren för Bachelorette. Det är så spännande, det är premiär för Bachelor nu i år. Vi har nämligen en annan nyhet som Sverige går och väntar på, nämligen vem det är som blir programledare för Bachelorette. Jag kan idag avslöja att det är Edvin Törnblom, säger han i programmet.